Hej! Nu har vi kommit efter Gran Canaria. Och nu får vi då ta oss av en seafaring av träd. Vi får ta oss av Paul Weie som får gaja kom för att de ligger med och ögon när det var fest. Kom! Hej! Hej, hej! Vad är det att komma? Tidigare var jag Gran Canaria, var det här? Ja, ja, ja. Kom och fortell, hur var det här? Varsågod. Tack! Det är ordentligt läckert. Det finns omkring sjuklinga valkar här som sol och hitte och bär i saltsäck för viskar väl. Och här också först om psoriasis att hon tyckes för så när hon psoriasis sjuklinga blir det bättre att det är och jag heter Anton här sore här som solen skynner säljer så kallt och tojna tjockon. Så ja, det är möjligt att hvis man hever okkur så att solen viskar gangligt och på att det är rent likamligt. Men jag också att huvudparten är väl till att det är värst här sol först du är så ute, du rör dig, du svimor och du är ganska ostressad och sånt. Allt det viskar i samma rättning, nämligen att du känner dig väl salarlig och likamliga väl.